på slutet. Ja, tjena. Sitter här hos Sundell nu och det är mesta steker då. Vi dricker skumpa och vi steker. Joel Leifman Karolinen är här och Jesper Hössum, random kille. Mattias Lindén också en random kille. Sen har vi legender av allihopa. Kom, sätt här. Legender. Nej, kan inte sitta. Jag är så jävla full där. Ja, legenden i alla fall. Legenden av alla, det är Filip Sundell. Det här är året. Ja, just det. Här är tydligen årets julklapp, men årets julklapp det är ju det vita Chardonnay-vinet då, som vi dricker uppe i Södermalm. Har du varit på Green Room en gång? Nej. När Björn Gustafsson inte snackar om att han knappt kommer ut. Det var White Room. White Room, ja det är skitsamma. Green Room, White Room, jag är överallt. Jag kommer in överallt. Men Björn Gustafsson i alla fall. Men det är roligt att Joel Karjalainen står här nu och det är helt skratt med han fick sin första kyss igår. Ingen vet om Joel Karjalainen är. Jag måste bara säga det. Känd som Light. Ja, Lighten då. Joel Karjalainen är i vanliga fall. I vanliga fall är jag bara en random, men han fick sin första kyss igår. Det är pinsamt. Ja, men tack, det var allt härifrån. Ha det bra. Det var allt från Mr. JM. Mr. JM, tack. Puss.